Swansons är ett familjeföretag som startade 1978 och vi hade en idé om att visa svenskar det genuina Amerika. Hej, jag heter Tommy Swanson. Vi har svensk-amerikanska rötter, vilket också framgår av Fort Swanson, vårt kontor. Våra duktiga resesäljare kan hjälpa dig att planera just din drömresa. Vi har kompletta rundresor med svensk guide, badresor, bilpaket, storstadsresor. Men vi kan också skräddarsy resan efter dina önskemål. Ring oss eller varför inte besöka oss och få en försmak av Amerika redan på Fort Swanson. Swansons kan Amerika.